Den här världshälsodagen i år är ganska speciell för mig för att imorgon avreser jag till Sierra Leone för att bli ny WHO-chef där. Sierra Leone är ett av de länderna som har drabbats värst av Ebola i världen. Arbetet går bra men det är inte klart. Minst lika viktigt nu i Sierra Leone är också att börja arbeta med att få till stånd en bättre primärhälsovård för malaria, vaccinationer av barn. Man har en av världens högsta mödradödligheter i världen. Så på så sätt är den här dagen ganska speciell för mig. Hälsa och just den här dagen handlar dock inte bara om hantering av sjukdomar, utbrott av Ebola och tydligt, utan det handlar också väldigt mycket för mig om att säkerställa att vi får mer hälsosamma samhällen som möjliggör för människor att göra mer hälsosamma val. Att man kan köpa bra mat till rimliga priser. Att man kan undvika att ungdomar stimuleras att börja röka. Att man kan minska luftföroreningar. Alla saker som handlar om att faktiskt möjliggöra att människor inte bara överlever utan kan hålla sig friska. Ytterst handlar hälsa för mig om mer hållbara livsstilsmönster i samhället helt enkelt.